I den här uppgiften så har jag två rektanglar som är likformiga. Den ena har längden 15 och bredden 8. Den andra rektangeln har längden 12 cm. Hur lång är bredden? Så det jag gör här då snabbt det är att jag skissar upp två stycken rektanglar. De här behöver inte vara skalenliga på något sätt. Den ena har längden 15 så den här har 15 och den där har 8 och enheten centimeter. Den andra rektangeln då, den verkar vara lite grann mindre. Och anledningen att den är mindre, det är ju att den här längden är 12 och den här längden är 15. Så jag skapar en rektangel som är lite mindre och så skriver jag 12 där. Och den här bredden, den vet jag inte hur stor den är. Men utifrån de här två bilderna så kan jag ju se det att den här längden X förhåller sig till den här kortare sidan på den här stora rektangeln som är 8 på samma sätt som den här längden i den lilla rektangeln 12 förhåller sig till den här längden som är 15. Sedan multiplicerar jag med 8 på båda sidor för att få xet ensamt så x är lika med den här kvoten. 12 multiplicerat med 8 delat med 15. Och så sen så delar jag med... Eh, vad heter det? Jag delar med 3. Då får jag 4 där och ingenting annat. Jag delar med 3 där så får jag 5. Och här då får jag 4 gånger 8. Och 4 gånger 8 det är 32 och delat med 5. Här har jag ju inte tal som antingen slutar på 0 eller 5. Så 32 delat med 5. Det kan jag inte göra så mycket åt. Sådär. Men däremot vad jag kan göra. Det är att jag kan ju ta och räkna ut vad det här blir för någonting. 32 delat med 5 och 32 delat med 5 det är detsamma som 6,4. Så x är lika med 6,4 centimeter om jag skriver det här i decimalform. Skulle jag inte ha haft miniräknaren så hade jag svarat 32 femtedelar och så sen skrivit centimeter efteråt. Så svar här. Bredden är 6,4 centimeter. Sådär.